Valen vi gör, handlingarna vi utför, ögonblick, både stora och små, formar oss. Forces of Destiny. Problematiskt byte. Senator Organa, jag är Sabine Wren. Jag skickades hit för att tillfångata dig. Har du databandet? Ja, men jag fick gömma det så att Imperiet inte skulle få veta att jag arbetar för rebellerna. Här, databandet innehåller positioner på kisliga baser. Använd det väl. Vad är det där? IG-88. En riktig prisjägare. Antagligen också intresserad av ditt databand. Följ mig! Prinsessan! Det var på tiden. Skjut ner prisjägaren! Tack, senatorn. Jag menar prinsessan. Jag menar... Leia. Ja, det är nog bäst att jag går nu. Leia! Fortsätt kämpa inifrån. Så fortsätter jag kämpa utifrån. En dag kanske vi kan kämpa tillsammans.